Välkommen till Värmlandstrafik, det är Lena. Ja, hej, det var Stig. Jag skulle vilja boka en resa från Kristinehamn till Karlstad. Ja, men då behöver jag ditt personnummer först. När du ringer och beställer din sjukresa hjälper vi dig att boka den resa som passar dig bäst. Du ringer Värmlandstrafik för att boka din sjukresa senast vardagen innan avresa. Du kan resa till vården på flera olika sätt. Med specialanpassade fordon, med servicelinjer och med buss och tåg i ordinarie linjetrafik. I den här filmen följer vi Stigs resa till vården som i huvudsak görs med kollektivtrafik. Om du har en funktionsnedsättning som innebär att du inte klarar att ta dig från hemmet till hållplatsen kommer ett anslutningsfordon att hämta dig. Alla fordon, bussar och tåg är tillgänglighetsanpassade för personer med olika funktionsnedsättningar som syn, hörsel och rörelsehinder. När du reser med buss eller tåg bokar vi ett säte som blir reserverat just för dig. När resan går till Karlstad erbjuds du att tas emot av en kundvärd. Han eller hon hjälper dig med byte till det fordon som tar dig sista biten till centralsjukhuset. Du kan åka stadsbuss till centralsjukhuset. Men om du har behov finns en så kallad skyttel, en bil som hämtar dig vid busstationen eller centralstationen och tar dig sista biten till slutdestination. Med hjälp av ett trafikövervakningssystem håller vi koll på att du kommer med dina anknytningar. På så sätt vet vi att du får en trygg och säker resa hela vägen till din slutdestination. När du reser med buss eller tåg till vården betalar du en egenavgift. Vi skickar en faktura till dig efter ditt vårdbesök. Vi hoppas att den här filmen gör att du nu känner dig trygg att åka till vården med buss och tåg. Om du har frågor kan du ringa Värmlandstrafik så hjälper vi dig. Trevlig resa!